Hallå syster. Gå. Du sårar mig. Och jag som kom för att erbjuda dig en tjänst. Far ska ta med mig till stan för att presentera mig för några av sina kollegor. Jag tänkte fråga om du vill jag ska köpa något åt dig. Eftersom du är... ja, fast där. Är du avundsjuk? Är det det där? Vad menar du med det? Är det därför du hatar mig? Är du avundsjuk på mina förmågor? Och Winters? Nej, inte alls. Ärligt talat, jag tycker det är barbariskt. Det ligger under folk som mig. Och far, vad kan en jägare göra som en armé inte kan? Det är därför vi har den. Även om den drivs av en dåre. Jag sa, gå! Okej. Jag har bättre saker att göra. Njut av din träning. Även om det är meningslöst. Vad är din plan egentligen? Vad hoppas du på att uppnå instängd i ditt eget sovrum?